Kampanjen handlar om att få en riktigt bra äldreomsorg i Sverige. Och dels vill vi sätta av pengar för att öka bemanningen. Därför att det är alldeles uppenbart att det blir ett tyngre och tyngre arbete. Där det är fler och fler som är riktigt gamla och har mycket vårdbehov. Och då behöver man vara fler som hjälper till helt enkelt. För att kunna ha en rimlig arbetssituation och en bra omvårdnad. Det andra är utbildning. Väldigt många som arbetar inom äldreomsorgen idag, de har inte tillräcklig yrkesutbildning. Eller de skulle behöva fortbildning. Och det har vi sett på det här äldreboendet där vi varit idag också. Att det verkligen behövs och att det uppskattas. Och då måste man också kunna få vikarier när man försvinner på utbildning så att man inte lämnar en tom schemarad bakom sig. Och sen handlar det om rätten till heltid. Och det har ju varit roligt att se här i Göteborg att med en rödgrön majoritet så har man kommit en god bit på väg att införa rätt till heltid så att de som vill arbeta fulltid kan göra det. De har större möjligheter att försörja sig på sitt yrke. Ja. Och sen handlar det om vettiga scheman också. Att man ska kunna har rimliga turer, att de inte är delade, att man inte jobbar för mycket helg och så vidare. Och det hänger ihop med bemanningen. Och jag tror att om vi ska få en bra äldreomsorg, då handlar det om precis såna här bra, liksom, konkreta saker som gör det möjligt att göra ett bra och professionellt arbete. Sen är ju en annan del av kampanjen att vi inte vill privatisera vården. Vi vill inte sälja ut den till riskkapitalbolagen. Och all erfarenhet visar ju då att i genomsnitt så har de lägre bemanning. Och lägre bemanning är ju detsamma som att man får svårare att hinna med i och med att det är så personalintensiv verksamhet. Och vi har också sett flera rätt allvarliga vårdskandaler i de här företagen som ägs av riskkapitalbolag. Och det är inte att vara seriös och det är inte att ge personalen bra förutsättningar för att göra ett gott jobb. Vad är det viktigaste du tar med dig från det här besöket här i Göteborg idag? Att det finns väldigt mycket bra äldreomsorg i Sverige. Och att det är viktigt att inte glömma bort det i vårdskandalernas tid att många gör ett fantastiskt bra arbete. Men vill man att det ska vara så överallt och vill man att de ska kunna göra ett ännu bättre jobb, då handlar det om det här med rimlig lön, ordentlig bemanning, rätt till utbildning. Och då blir också yrket mer attraktivt. Fler kommer att söka omvårdnadsprogrammet. Fler kommer att vilja arbeta här. Och det är bra därför att de kommer att behövas varenda en.